Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi återbesöka märket Make The Make. För er som inte vet vad det är för märke så är ju det SkinCitys egna märke. Och jag har testat massor utifrån Make The Make tidigare på kanalen. Det är bara att söka på Make The Make så kommer det upp jättemycket. Jag kan försöka att, vad heter det? Lämna dem ner i beskrivningen också. De nya sakerna idag som vi ska testa är Hyaluronic Light Diffusing Highlighter. Vi ska testa Vitamin B Flawless Filter Foundation. Jag har också deras Make The Makes Niacinamide Setting Powder. Och sedan är det den snackisen då som är mest som jag är mest taggad på, det är en annan bronzer. Jag har testat den här tidigare. Det här är alltså Make The Makes Vitamin C Soft Compact Bronzer. Och det här är SP2. Jag kom inte alls överens med den här, men jag tror att det kan ha lite att göra med färgen. För det är så många som älskar den här. Så jag har nu i SP1 istället. Det här är ju mycket, mycket mer min färg. Jag hoppas att det gör att jag kan tycka om formulan och allting mycket, mycket bättre. Som ni ser är ju den här liksom alldeles för mörk för mig. Så jag är svintaggad på att testa det nya. Utöver det så kommer vi använda gamla godingar. Den här vet ni att jag älskar, har använt jättemycket. Det här är alltså deras, vad heter de? Ja, det står inget namn. Det står massa annat, men det är i alla fall de här som är väldigt, väldigt lika hourglass, blush och så. De kommer vi använda. Jag kommer också slänga in concealern. Jag har också en liten vitamin E illuminating balm som jag kanske använder. Spray och brynprodukterna. Så att om ni inte har någonting emot det så kör vi igång nu. Jag har som sagt ingenting på ansiktet innan, eller jag har gjort min hudvårdsrutin, SPF och liknande. Men jag har ingenting annat på ansiktet och ja, jag tänker att vi helt enkelt kör igång. Så det vi ska börja med är, nej, först av allt så ska jag spritsa lite Melon Moisture Mist. Den här tycker jag jättemycket om. Misten, den här alltså, är en av de bästa på hela marknaden alltså. Super, super skön. Mm, jätteåterfuktande. I really, really like it. Den där kommer jag använda lite för att låsa in allting som en setting spray med. Även om det är en moisture mist, det är liksom inte något som kommer få allting att klibba fast någon, alltså jättemycket på huden, men den har glycerin och sådär som gör lite att det blir lite kladdigt liksom, och jag gillar den. Nu i alla fall, jag trodde nog när jag valde den här att jag skulle använda den här lite som en primer, men jag tror att det här bara är en flytande, jag missförstod nog lite. Oj, förlåt. Jag tror att det här är mer en flytande highlighter bara. Oj, jävlens. Mörk också. Okej. Det här kommer jag aldrig gå. Jo, kanske. Jag tog lite på sidan så jag kunde avgöra. Oh, den var inte så mörk väl på huden. Då testar jag och lägger lite mer här. Jag tänker framförallt lägga det på mina hög... Oh. Oh, det gör ingenting om den är lite, lite mörk. För jag ska ändå gå på med foundation sen. Oj, vilken lyster. Framförallt på kinderna och andra högpunkter tänkte jag att vi skulle lägga den här. Känns väldigt, väldigt lätt för att vara en flytande highlighter. Nästan som, alltså det blir nästan som vatten på huden. Alltså väldigt simpel. Kolla vad fin. Som sagt, lite, lite mörk på mig. Men jag tror när allting är på, och kliar på den ögat, så kommer det inte vara några konstigheter. Men kolla vilken skön lyster. Jag tror inte att jag hade kunnat använda den här som den här är utan någon... någonting över eller så. Jag tror också att den här hade varit utmärkt att blanda i foundation. Det hade inte varit något konstigt. Så mörk är den inte. Även om det blir lite mörkt när jag gör så här. Men panna och kinder. Kanske lite lite. Jag hade jättelite kvar. Jag lägger bara jättelite på hakan. Super super fin lyster. Alltså typ. Alltså den är ändå inte. Hade jag lagt den här överallt. Eller typ i min dagkräm och så. Då hade inte färg att den är så mörk eller så. Gjort någonting. Jätte, jättefin. Be lit from within with this highlighter. And let your skin glow. Jättefin lyster. Hade man bara varit några nyanser mörkare än mig så hade man kunnat använda den här utan någonting annat. Men den här kommer vara jättefin att blanda in i foundation och så. Vi får se hur foundationfärgen är. För det är ändå den stora testet idag då. Det här är Vitamin B Flawless Filter Foundation. Den kommer i Make The Makes jättehärliga kartonger. Jag tycker de är jättefina. De ser väldigt så här. Ja, men det ser coola ut. Jag har den här i färgen N2. Jag har testat foundations ifrån, eller en foundation, puderfoundationen förut, och då var färgen inte bra på mig. Men jag tror att den här färgen
kommer att vara ganska nice. Det här är alltså vitamin B Flawless Filter Foundation. Och tanken är att den ska, man ska ha återfuktad hud och vara väldigt, väldigt long lasting. Den ska ha 5 av 5 i coverage, alltså i täckningen då, och 3 av 5 i glow. Så ganska lystergivande men inte super, och väldigt hög täckning. Så vi ska se helt enkelt, den har en pump. Färgen ser superfin ut. Luktar lite, men inte, jag vet inte, det kanske är så bara parfymen luktar. Oj, ja det här är nog ganska hög täckning. Ska se, jag trodde inte Make the Make hade så mycket, ni vet, superhögtäckande produkter. Jag tog kanske, det här är kanske ungefär en pump bara. Sen tar jag en svamp, det här tror jag är, jag är lite osäker nu, men jag tror att det här är lykosvamp. Den är väldigt, väldigt stor, men den är härlig. Ooh, färgen är jättebra. I really like it. Jag har ju alla Make the Make penslar, eller inte alla, men jag har en hel del Make the Make penslar, och de gör faktiskt riktigt fina penslar. Jag ska använda några sen när vi kommer till, jag tar jättelite till bara på den här. Jag lägger runt, eftersom inte jag ska lägga någon ögonskugga och så här direkt nu. Jag tänkte jag skulle lägga ett glitter bara, ett par fransar innan jag åker iväg. Nu har ni inte sett det kanske, eller det kanske är ett tag sedan. Nu när ni får den här videon, men idag när jag spelar in ska jag jobba mitt första pass på mitt nya jobb. Gud, vilken täckning! Jättefin, oh lord. Den sitter som en dröm på huden. Huden ser jättefräsch ut. Den är lite mattare än vad jag hade gissat. Till och med den här liquid highlighten under. Jag hade nog faktiskt gärna, för att få den finishen som jag tycker om, då hade jag nog gärna blandat i lite flytande highlighter i den liksom, så att den blir lystrig överallt. Men jättefin, färgen är också kanonbra. Verkligen much impressed. Vi applicerar resten av ansiktet med. Så jag ska börja på mitt nya jobb idag första gången. Och det ska bli himlans roligt, kan jag berätta. Okej, jag har sagt det i några av de sista foundation-videorna, eller där jag har applicerat en ny foundation, att jag har haft sån extrem tur eller extrem otur när det kommer till foundations på senaste. Antingen har jag älskat dem eller så hatat dem. Och det här går också in i ett fack, och det här är verkligen älska. Herregud, jag hoppas verkligen att den här är lika fin under dagen. Jag ska bort efter jobbet också, så att jag kommer vara borta riktigt många timmar. Hoppas att den här kommer sitta fint. I really really like it. Den ser jättefin ut. Super super fin till och med. Jag vet inte vad jag ska säga. Älskar det. So far so good. Så här ser det alltså ut, som ni ser lystern är lite igenom, men jag tror att det är highlighten, för att på ställen där jag inte har highlight så är den inte speciellt lystrig. Den har täckt jättefint, jag är övertygad om jag vill att jag kan täcka de här rodnaderna också, men jag känner inte att jag behöver det. Jättefint att den ändå även täckt lite under ögonen. Jag la upp lite just eftersom jag vet att concealern är väldigt lätt. Och jag gillar verkligen, wow, den sitter jättefint på huden. Mycket spännande. Okej, allt ser jättelovande ut hittills. Det måste jag ju verkligen säga. Mycket spänd. Vi ska köra lite concealer då. Den här har jag som sagt testat innan. Det här är dock N3. Och jag kommer inte riktigt ihåg. Den här är nog faktiskt lite mörkare än concealer, men det är inte, eller foundationen. Men det är inte alltid dumt, speciellt inte eftersom jag främst vill använda det här upp under ögat. Men den har den här härliga typ metall applikatorn som gör att det är lite kallt och kylande. Jag vet också, jag har testat in att man kan liksom blända ut med den här, men jag orkar inte re. Men anledningen till att jag säger att det inte alltid är dåligt att ha lite mörker under ögonen. Och jag vet att folk är så himla mycket inne i det här att vi ska använda väldigt ljusa concealer runt oss. Och jag kör också det gamet mycket. Men sanningen är att har man en för ljus concealer, speciellt när den är lite lättare täckning, då kan det faktiskt framhäva, för det är ju vad ljus gör liksom, framhäva de mörka cirklarna eller påsarna eller sådär. Så att den här, just eftersom den här är så lätt, så är den här perfekt, att den är faktiskt lite mörkare. Och nu var den faktiskt inte speciellt mycket mörkare, men precis på gränsen. Kolla vad fin. Sen är ju det här min, en av mina favoritconcealers när jag inte vill ha någonting annat. Ibland är jag bara så här, åh gud, jag har försovit mig. Eller okej, nu händer inte det så jätteofta, men
Men alltså, eller om jag får snabba planer fort snarare, eller snabba planer fort, men alltså säg då att någon säger hej, kan vi ses om 30 minuter och jag ser ut som en påse skit, då är ju det här en perfekt concealer, för att den bara, man kan bara ta, blända ut med fingrarna och gå. Så jag gillar den här verkligen jättemycket. Jag har en liten finna här som stör mig. Så jag gillar den här concealer, jag borde använda den mer, men det är så sällan som jag sminkar mig bara lite grann. Jag sminkar mig väldigt, väldigt ofta, eller i stort sett alltid, alltså alltid, allting eller ingenting, förstår ni? Det är väldigt, väldigt sällan som jag gör någonting annat än det alternativen. Men nu när jag kommer jobba i sommar när det är så väldigt varmt och så förhoppningsvis, så kommer jag antagligen att gilla den typen av makeup lite mer, använda lite mer. Innan vi sätter ansiktet så tänker jag att vi ska lägga på lite, det här är alltså då Vitamin E Illuminating Balm, och det här är en highlighter i krämform som jag ska ta fram en liten spatel och gräpa ut på. Och helt enkelt bara dabba på. Och jag brukar som sagt ta en liten spatel och lägga ut på handen, eller en tops eller vad som. Och det är för att jag vill jobba, värma upp den lite mot min yta först. Den här är skithärlig, speciellt om man vill ha lite lyster, ni vet så här. Alltså, jag vill inte ha något annat smink på mig, jag vill bara se glowy ut som fan. Då brukar jag lägga ut lite på handen och sen värma upp den lite grann, och sen highlighta. Och jag brukar bara göra med alla fingrarna så här, kolla. Den här är helt, helt fantastisk i alla fall. Gud, min bas är så fin idag. Vad i hela friden. Nej, så brukar jag bara klappa den så här, och den här vill jag ofta stoppa på ett ganska stort område. Så jag är liksom inte så försiktig, som ni ser blir det ju mer en overall glow. Ska se lite vad som händer. Jag lägger det som är kvar på lite andra ställen liksom, på handen. Oj! Det märks att det här är samma typ av märke, för att den här highlighten är jättefin, men den passar absolut inte uppe på alla foundations. Men den här var det ingen som helst konstigheter med. Kolla. Åh, oh, I'm feeling very fresh. Jag lägger lite här då. Åh, lyfter ingenting. Jag är faktiskt ganska chockad över det. Man blir lite så här småkladdig, för den är ju typ mer som ett vaselin typ i konsistensen. Så, nu är det dags för niacinamid setting powder. Jag var och tvättade av händerna lite så man slipper ha det här kladdiga överallt. Men jag kommer bara sätta min T-zon lite grann under ögonen och på locken nu, eftersom jag inte har någon ögonskugga. Men det här är alltså ett, det har ingen täckning i sig, utan det är bara ett renodlat setting powder. Och det ska vara väldigt, väldigt matt. Det är liksom 1 av 5 på glow-skalan, så är den liksom på matt. Så, jag är väldigt taggad. Den här har 7 gram i sig. Den har en liten sifter så här. Jag vet inte hur mycket ni ser, men nu ska vi se hur jag ska få bort den här lilla plastflörpen då. Standard, hörni, med naglar. Kan inte göra dritt. Ska vi känna lite på det först? Väldigt, väldigt finmalet. Jag gillar den här under ögonen om jag inte använder en puff. Det här är sheer blush. Den är väldigt, väldigt, väldigt mjuk, och den sätter allting väldigt lite, alltså väldigt tunt. Så det ska vi testa, tänkte jag. Så jag tar lite på penseln så här. Slår av så att det inte blir för mycket. Nu leker min hund här, jag ber om ursäkt om ni hör honom. Sedan tar jag bara svampen och går längst upp under ögat och kollar så att det inte ligger någonstans liksom med fina linjer. Och jag jobbar på underögonen först. Nu ska vi se här vart jag la produkten. Under ögat, och så kollar jag så att det har hunnit lagga sig lite direkt. Dab dab dab. Men just att den här är så mjuk, men hårstråna är ändå, alltså den är mjuk och fluffig, men hårstråna är ändå täta. Så att det lämnar tillräckligt mycket produkt på ett sånt här område som är så noga då. Jag lägger lite här runt munnen, eftersom jag ska jobba så kan jag bli lite svettig på överläppen. Och sen ska jag, min pappa förlorade också, så vi ska ut och käka sen efter jobbet. Så, och sen då kommer jag lägga uppe på locket. Och då blandar jag ut först, och det är som sagt bara, hade jag haft ögonskugga, eller skulle jag haft ögonskugga nu ordentligt om man säger, då hade jag skippat och satt här och så bara gått in med ögonskuggsbasen. Men eftersom jag ska bara ha lite, jag tänkte jag skulle lägga lite glitter bara så att det händer lite. Så lägger jag bara lite så här. Nu ska vi utvärdera. Jag ser inget white cast, ni vet när det blir ljusare när man har satt med ett puder, det ser jag inget. Det är bra. I think I like it. Var lite smuts där.
Det ser riktigt bra ut faktiskt runt ögonen. Däremot så ser jag att det här har lagt sig lite. Jag ska bara blanda ut lite här, jag ska se om det går i pannan. Jo då. Och så ska jag se arg ut så att det är utspänt. Så ska jag lägga lite här i pannan också, eftersom jag ska ha det här på mig så länge idag. Och vara ute bland folk, så vill man ju ändå att det ska se så lovande ut som det bara kan. Och jag är alltid väldigt lätt på handen när det kommer till puder. Speciellt eftersom jag är ganska torr. Nu ska vi se. Mm. Yes. Gud vad håriga mina bryn är. Jag har inte plockat ett enda hårstrå på nästan 2 månader. Shit. Ja. Ah. Superfin ser min bas ut. Åh. Oh. Verkligen super super fin. Pudret tycker jag också om. Jag vet inte om jag älskar det. Jag tror jag måste testa det uppe på en foundation som jag är mer van vid. Eftersom jag tyckte att den där var ganska matt, så tycker jag att det är svårt att se lite hur den beter sig. Men det kändes väldigt bra. Allt ser väldigt bra ut. Det ser ut som att det här kommer att hålla fantastiskt bra. Oj, nu du. Slår jag i min spegel. Så nice. Nu kommer jag ta en av mina favoritpenslar från Make the Make. Det här är bronzerborsten. Och den är så mjuk. Alltså den är så fruktansvärt mjuk. Jag älskar den här. Och den här heter bara bronzer. Jag har 2 av de här då. Och om jag inte visade tillräckligt förut då. Det här, nu la jag den på marken såklart. Det här med fumligheten hörni. Det här är alltså den som jag har haft tidigare. Som jag inte kommer använda idag. Som jag inte tycker om. Överhuvudtaget. Jag tycker att den är för mörk och jag tycker att den är för rödtonad. Det är, nu ska vi se. Så jag säger rätt, ja, där är den. Och här är då den nya, som ni ser är det ganska tydlig skillnad på dem. Eller jag tycker i alla fall det, ni kanske inte tycker det, men jag tycker i alla fall det. Den här undertonsmässigt kommer nog bli mycket mycket bättre för mig också. Så vi ska testa den nya. Så jag tar lite, måtte detta blir bra nu då eftersom jag ska iväg. Jag jobbar på hela penseln. Och sen slår jag av istället. Okej, jag kan säga redan nu att det är mycket bättre. Oh, pigmentet dock. Det här har jag lite problem med. De blushpaletten, eller om man ska säga ansiktspaletten sen som jag ska använda också. De gör det lite lite bättre. Den här är lite lite pigmenterad tycker jag. Och det är speciellt tror jag ett problem när man är så pass ljus som jag ändå är. Men kolla. Mycket, alltså jag ska jämföra mot första videon där jag spelade in Make the Make. När jag testade det här när det här släpptes. Men det här ser mycket mycket bättre ut än vad den dagen gjorde. Och som ni ser så, gud vad det kliar här i min näsa. Som ni ser här nu då så gör jag inte så mycket så här, utan jag duttar mest. Den här är så himla mjuk, jättetäta hårstrån fast väldigt väldigt följsam. Jag undrar vad de är gjorda av, för att jag har inga andra penslar som är så här mjuka. Som de här är, utan, alltså den. När jag har så här mjuka penslar, för att det har jag, men jag vet inte om jag ska förklara riktigt. Så är de för mjuka, så de plockar inte upp någon produkt. Men de här plockar upp produkt jättefint. Och lägger ut på ansiktet väldigt fint, de är så himla balanserade. Och kvaliteten är sjuk, det här var det första Make the Make släppte. Tror jag, penslarna. Och jag har använt dem så mycket, tvättat dem så många gånger. Och kvaliteten är fortfarande helt fantastisk. Det enda är att typ loggan och så börjar skava av lite. Men det tycker jag att de flesta av mina penslar gör när jag har använt dem så här mycket. Speciellt de här bronzerborstarna, för jag har ju som sagt 2. Så amazing, okej. Kolla den här. What the fuck. Den här är jättefin hörni. Okej, jag gillar den här mycket, mycket mer. Tänk vad stor skillnad en åsikt på saker kan vara för att färgen var så dålig. För att sist så såg jag fläckig ut, jag såg smutsig ut, etc, etc. Och jag var verkligen så här, men gud, hur är det möjligt på ett märke som annars är så, har så fina undertoner? För att jag hade problem med att sakerna var för mörka, att det inte fanns någonting som var ljust nog. Nu är jag lite mer solbränd. Notera att det här är mitt solbränt. Jag har lite mer färg i livet nu. Och sådär, så färgerna passar mig lite bättre. Men jag var så himla nöjd över undertonerna då. Men den här är fenomenalt fin faktiskt. De här har ju varit det bästa som jag tycker att Make the Make har släppt. Det här är alltså då Berry, jag kommer inte ihåg, heter de här Capri Face Palette kanske? Varför står inte namnet på själva produkten? Det gör det på allt det andra. Det står bara shade. Alltså det står en massa grejer men inte. Ah. Det här är i alla fall då facepaletterna, så himla fina. Jag kommer att blanda. De här 2 gillar jag att ha som rouge. Och jag tror att det kommer passa dagens
vibe. Så de två tar jag som rouge idag. Och det är ju då från Apricot paletten. Och då kommer jag använda samma pensel som jag använde till setting powder. Gräver in i de här lite. De här är ganska lågpigmenterade på ett bra sätt alltså. Att man kan bygga upp dem väldigt fint. Ni ser ju här. Ah! Älskar. Inga konstigheter. De här är så fina. De här har jag använt så himla mycket. Och alla mina kompisar som kommer över och någonsin har testat dem, mina systrar och whatever, alla bara så fina. Kolla bara. Vilken bas är ni. That's some amazing shits. Gud, nu är jag väldigt väldigt positivt överraskad. Nu kör jag lite Melon Mist. Jag ska bara ta bort mitt hår. Jag har lockat håret lite grann så vi inte har dem blöta. Och som sagt, det där är mer för att jag vill ha fukt och inte så mycket för att allting ska sätta sig bättre. Nu ska vi se här. Jag har ju då två brynprodukter. De här har jag pratat lite om nyligen i en haul bland annat och så. De har släppt nya brynprodukter. Jag gillar jättemycket bryngelén. Pennan är jag lite mer iffy på. Just för att jag tycker att den är för bred. Det är svårt att rita. Jag som vill ha ganska naturliga bryn nu tycker inte att jag kan få till det. Utan det blir väldigt, väldigt mycket. Även om jag vill ha väldigt, väldigt lite. Och det tycker jag är ett problem. De är liksom lite för pigmenterade, lite för mjuka. Det blir lite mycket helt enkelt. Och den blir väldigt, väldigt trubbig väldigt snabbt. Men, bara för sakens skull så kommer jag fylla i lite grann här i min vinge. Eftersom jag har lite, speciellt nu när de är så håriga, så har jag lite mindre. De är ju också ganska varma alltså. Det här är ändå dark brown. Nu ska vi se, ja. Och jag kan inte riktigt sätta, den här har de inte lyckats jättebra med färgerna tycker jag. Jag testade, för jag fick de här hemskickade brynprodukterna. Och då testade jag när jag sminkade häromdagen några av mina vänner. Då testade jag de andra färgerna, jag tycker också att de var lite så här. Det var lite konstiga undertoner på det, det kan inte jag släppa riktigt. För ni ser, jag kan ju få till jättemycket, men jag får ju vara dödsförsiktig. För att det inte ska bli svin mycket. Jag tar i alla fall Peptide Building Brows, heter då bryngelén. Den här är alldeles för blöt. Alltså själva, det är alldeles för mycket produkt från början. Jag önskar att stopper, eller vad man ska säga, var lite starkare. För att jag får stå så här och dra av produkten nu i början. Jag tror att jag ska doppa den någon gång och torka av på papper. Så att jag slipper hålla på så här varje gång. Men det är så slösigt tycker jag. Men den här i alla fall, bryngelén, tycker jag jättemycket om. Fyller i brynen jättefint. Jag bara doppa lite på den här kanten. Drar in allting superfint i bryna, borstar ut det. Penseln är helt fantastisk. Så att den här tycker jag jättemycket om. Speciellt om man, det är ju fiber i den då. Så jag fattar att det inte är allas vibe. Men man får vara försiktig så att man inte får för mycket. För man kan få väldigt mycket för mycket väldigt mycket snabbt. Om man inte är försiktig. Så ska vi se. Sen ska jag lägga på lite läppstift bara. Jag har en ny favorit här hemma som jag har köpt ifrån MAC. Det här är deras Luster Lipstick i alla plague. Plag, jag vet inte. Det är inget UI så det är ju inte plague. Men jag vet inte vad man säger annars. Jag tror inte Make the Make har några läppprodukter. De har släppt en läppolja som jag jättegärna vill testa. Men jag har inte köpt den. Annars tror jag i alla fall inte att de har några läppprodukter. Så jag tog bara den här. Det blir lite som en hybrid mellan läppstift och läppglans. Vad är det jag ska säga? Jag är superimponerad över allt egentligen. Den här basen ser helt fantastisk ut. Jag vet inte vad ni tycker, men det tycker i alla fall jag att den gör. Jag tycker att den är fin. Den är jag tycker att den är fin. Den ser bra ut, den ser frisk ut. Jag gillar den jättemycket. Jag ska gå nu för jag ska gå ut med hunden och lite sånt. Jag ska snart åka till jobbet. Så ja, eller snart, men om någon timme ska jag åka till jobbet. Och jag tänkte att jag skulle försöka göra lite check-ins idag. Jag tänker inte lova någonting, men jag ska försöka. Klockan är 12:10 nu. Jag kan inte ta upp min telefon för en laddning. Men den är 12:10, så det är inte jättetidigt. Men jag ska till jobbet mellan 15 och 18:15. Sen ska jag in till stan, käka etc. Och sen ska jag kanske träffa upp tjejerna från makeup store och dricka lite vin. Så jag kanske kommer hem mitt i natten. Nej, inte mitt i natten för hunden ska ha sitt. Men ni fattar, så jag får se lite om jag kan göra massa check-ins idag. Om jag kan det så kan jag det. Och då kommer ni att få se det alldeles strax.
Hej igen, nu är klockan 13.55 så jag har haft den här på mig i snart 2 timmar. Nu ska jag alldeles snart åka till jobbet då. Jag hoppas som sagt att det blir lite check-ins idag. Allting ser jättebra ut fortfarande. Jag har lagt på lite mer smink nu förresten. Jag har, nu ska vi se här, Pixies Glittery Eye Quad som är min absoluta favorit på locken. Och sedan har jag gamla godingar, superfavoriter, ni vet jag använder dem här så mycket. Liahanna Cosmetics Amber Lashes som fransar. Ja, vad ska man säga? Allting ser fenomenalt ut fortfarande. Ingenting ser konstigt ut. Jag har lite små glitter kvar här nu, men det får bara vara. Ingenting att kommentera på tror jag, utan efter 2 timmar så ser det fortfarande jättefint ut. Så vi får se hur det känns efter. Som sagt, jag vet inte riktigt vad ni får för typ av check-ins idag. I värsta fall så får ni bara en till, du vet, framåt mitt i natten. Men då får det bli så i så fall. Men så ser det faktiskt ut och det ser jättebra ut. Hej allesammans, nu är klockan 00.02 och jag har precis varit och firat min far och hängt med mina kompisar lite ute. Så nu ska jag visa er hur man, vad vi tycker om den här foundationen. Jag har inte rört någonting, jag har inte fyllt på någonting, jag har ingenting överhuvudtaget. Utan allt är precis det jag satte det. Jag är mega imponerad verkligen. Ingenting direkt har, alltså här har det gnidit av lite grann. På näsan lite grann. Och då menar jag verkligen lite, det är fruktansvärt bra. Allt sitter jättefint, det enda är mina ögon har krisat lite grann. Jag är rätt svett i pannan nu för jag cyklar precis hem från spårvagnen. Men jag ska visa er hur det ser ut i up close. Okej, så det här är väldigt inzoomat. Som ni ser, det har liksom tärt bort lite på näsan, lite på hakan. Men överlag är det här på riktigt en av de bästa wear-testen jag har gjort någonsin. Den sitter helt fantastiskt fint, jag har fortfarande kvar allting på huden. Highlighten är bra, bronsen har kanske blivit lite fräckig. Men jag har som sagt verkligen inte varit försiktig eller tänkt på den på något vis. Svårt att säga om den har blivit oljig i pannan, för att jag är lite svettig nu, men jättefin verkligen. Är du klart, Holly Fan? Nu hoppade han upp lite. Du var varit själv en stund, är du klart nu? Men verkligen imponerad. Den här är då, var det klockan 12 jag satte på den? Då har den verkligen hållit uppe svinfint på huden. Jag är jätteimponerad överlag. Jag har fått jättemycket komplimanger för min hud idag. Och jag gillar det, alltså jag gillar allting jättemycket. Så det här var verkligen ett roligt wear test. Hoppar du ner lite, hörni? Tack. Det var verkligen ett jätteroligt wear test. Jag kommer definitivt fortsätta använda foundationen. Den är magisk. Superfint. Setting poweret också jättefint. Allt det andra, ärligt talat, jag har ingenting negativt att säga överhuvudtaget. Utan allting ser svinfint ut, so I'm very excited. Hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig att titta på. Nu ska jag gå och tvätta av det här sminket och gå och sova. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!